Ja, ska du spela någonting? Ja, precis. Jag kommer ju ligga som tung forward. Ja. Spela mitt, så att säga. Passa, mitt. Passa dig. Ska du spela för Djurgården? No comment. här är de. Ja. Jag kan lira för AIK så jag har målat. Jag kan bara köpa. Kul. Skitsnyggt! Härligt! Oj, jag är för fel lag. Oj då, det var inte bra. Du får nästan berätta vad du heter. Här. Jonathan heter jag. Jonathan här från Djurgårdens eventgrupp. Yes. Ja. Kul! Ja, jättekul att ha Danske Bank här framförallt. Ja. Och till den här jättespännande matchen ikväll. Mm. Som är det första derbyt på Tele 2 Arena. Mm. Gula röda kort har jag. Jag vill använda minst ett gult. Bra gjort. Är ni byta eller? De har ju bara en extra. Spelar du bollen där. Så jag bara hämtar. Ja, bra. Oj! Arne, bra löp. Ja, det är det. Jag springer mycket. Ja. Oh, mål. Nej. Oj. Oj. Viktor! Jag tycker ni spelar skitbra. Tycker du? Ja, det är väldigt kul. Det kommer bli en bra film det här. Andra laget säger att de kommer att vinna matchen. Jag förstår ingen. Vi måste gå in och döda matchen i andra halvlek. Ja. Bra, Klabbe, i mål. Alltså, vad är grejen, Klabbe? Berätta. Ja. Nej, men det är harmoni i laget som gör att vi håller ihop helheten. Nej, det känns väldigt bra. Sen tycker jag gräset är ganska grönt här. Gräset är ganska grönt. Ja. Bra täck! Bra, Peder! Håll här! Akta nu, akta nu! Ja, exakt. Ja, jävligt snygg pass. Ja. Bra, Filip! Vad sätter du? Kom in då! Bra! Vilken... Det är bra att det är
bedömning. Oj! Eddie! Eddie! Åh, oh, ja, det är bra! Ja, det är bra spel! Sätt dig, Filip! Oj! Fredrik, Fredrik, när kommer du in? Jag tar nästa byte. Ja, det är bra. Det är härligt. Jag är stark nu. Ja, jag ser det. Ja. Oj, vad snyggt! Oj! Bra spelat, bra sprunget. Va? Fan, vilket lag, vilket stjärnlag. Stjärnlag. Lite defensivt där. Nu är mål, nu är mål. Snyggt. Bra, bra Peter. Bra. Oj, snyggt, snyggt. Oj, vilket mål. Han var det där. Oj, nu. Mål. Shit. Oj. Oj, bra Peter. Okej, alltså de vattnar. Kommer gå alls ska man med här kan de vattna plan. Ja, det gör. Oj. Snyggt. Ja. Härligt. Det är han är alldeles exalterad här. Va? Otroligt, otroligt. Det är bra kämpat, som fan. Alltså bra spel, allt bara... Det var bara vid något enstaka tillfälle som Thomas fick vikten på fel fot. Annars låg han alltid rätt i banan. Fan om. Tack för Gnaget för en bra match. Oj då. Det stod billigt. Ja. Vi går i CF, min applåd. Oj, grattis, grattis. Ja, grattis. Tack. Grattis. Så jävla skönt.